southern trees bear a strange fruit, blood on the leaves and blood at the root, black bodies swinging in the southern. From the poplar trees, pastoral scene of the gallant south, the bulging eyes and the twisted mouth. Man har ju så förutfattade mening om vad en blues är. En blues är inte alltid sorglig, det sa Duke Ellington. Utan det är ju ett uttryck för ett själstillstånd. Och i många av de mörkhyades själar så fanns det ju en djup tragik som naturligtvis fick sitt uttryck genom det här. Men sen har ju det där utvecklats. De som nu är mörkhyade har ju egentligen inte mer kanske känsla för bluesen än vad en vit människa kan ha. Utan det beror ju på vad du tar till dig av din omgivning. Och jag tycker man kan uttrycka så mycket utan ord mer just i bluesen om man utnyttjar sången instrumentalt. Under första delen av 30-talet började jazzen på andra sidan Atlanten att närma sig en ny stil, den så kallade swingmusiken. Det var så den betecknades av de amerikanska reklammakarna. Ordet swing hade ju sedan länge använts av musikerna för att beteckna att det svängde, en svängig rytm. Swingmusiken skulle först senare under decenniet slå igenom här hemma i Sverige, och då med stor kraft. Men först kom den svåra depressionen, och då upphörde så gott som all produktion och import av skivor. Ja, depressionen i Sverige i början på 30-talet drabbade ju också de svenska musikerna. Det blev ont om arbetstillfällen. Och musikerförbundet sa att nu så klarar vi oss bra utan utländsk inblandning här. Nu har vi många svenska musiker som spelar utomordentlig jazzmusik. Och på något sätt så blev det en markering till att den svenska jazzen hade börjat växa av sig själv på något sätt. Inspirerad visserligen av utländska förebilder, men det kom fler och fler svenska musiker.
Och vi kan se liksom hur scenen ljusnar fram i mitten på 30-talet med en rad amatörmusiker också ute i landet som börjar spela den här musiken. Så vi går mot en ljusare framtid. Det här är i centrala Stockholm. På andra sidan gatan ligger det som nu är Citykyrkan. På 30-talet var det ett fint danspalats, Kaos. Eller Fenix Kronprinsen som det skulle heta några år senare. Härifrån kunde man höra utsändningar med bland andra Håkan von Eichwalds och Arne Hülfers orkester. Sen jag var här nu. Ljuvligt. Vilken härlig tid. Vilken orkester. Jag ska inte tala om. Och vad det dansade så mycket. Här är Jörg Vernon. Duktig svensk trombonist. Och Charles Redland, multiinstrumentalist och kapellmästare. Och här är Arne Hülfers. Och då spelar vi. Jag tror att det var det första specialarrangemang jag hade. Ja, jag tror aldrig i mitt liv jag har mött ett sånt jubel som den kväll ifrån publiken här. De stampade och de skrek och jag... Ja, orkestern var född den kvällen. Det har blivit lite av den svenska jazzens slutförvaring det här. Här ska jag visa en rolig sak. Det är en orkester som sattes ihop av Hjalmar Meissner 1930 för att visa att vi hade jazzmusiker i Sverige. Vi behövde inte importera jazzmusiker alltså. Det var han som några år tidigare hade varit som motståndare till jazzen och kallat den för en hemsk infektionssjukdom och allt möjligt. Armstrongs besök betyder väldigt mycket för den unga generationen. Rolf Eriksson, han var på en av konserterna med sin farbror som var trumpetare och hette Ragelet och var ett känt namn på den tiden, en av de då unga jazzmusikerna. Och Rolf blev så inspirerad av det där han hörde så att han beslöt sig för att han skulle bli jazzmusiker. Jag har varit fullständigt fanatisk hela mitt liv över jazzmusik. Och det var därför jag åkte till Amerika. Det är därför jag levt mitt liv som jag har gjort.
Väldigt många förstod ju vilken stor improvisatör Armstrong var, som kunde ta en ganska banal slag och plötsligt göra en stor musik av det. Och det tror jag var en fyrbok för väldigt många att försöka låta likadant. En var ju Gösta Törner till exempel. Till Atlantic, där bodde han i ett rum. Och jag skulle knacka på dem. Knacka på dem och säga, nej jag vågar inte. Ja, då knackade jag. Nej, jag knackade ut. Det var ett jävla snack. Det såg jag en gång till andra gången. Och i alla fall så jag tror det var han som knackade. Och så kom det en röst bakom. Så där, hallå? Och jag var så rädd. Jag sprang lite halvtappade. Och så gick jag ropa på mig. Tidningarna, insändare var det, massor av insändare som fördömde musiken. Yes, give me a kiss to build a dream on. My imagination will drive upon that kiss. Man kan ju tänka på Rousseaus Den edle vilden, alltså redan på 1700-talet, som säger att ska vi hitta den ursprungliga människan, då ska vi gå till den svarta människan, eller vi ska gå till barnet. Där hittar vi de äkta känslorna. Så det här jazzen står samtidigt för en slags civilisationskritik. Man är trött på det gamla, civiliserade och rationella, där allt är ordnat. I handling. Och där brukade orkestern gå ner när det var när de hade paus och där satt Coleman Hawkins. Han var här på besök. Sen hade jag en praktmusiker som jag älskade. Jag kan gott säga mer än någon annan. Jag vet inte varför. Det var Silas Görling. Som i ton påminner mig så kolossalt mycket om Coleman Hawkins. Det fanns i luften hela tiden den nya musiken som var jazzen och som var farlig och som var oerhört förtrollande. Ni spelar bra, vi älskar er. Alla var som tokiga, för luften var elektrifierad. Min kamrat som jag var där med hette Susanna, Sweet Sue. Vi stod och sjöng med när de tog den. Varje musiker hade ett litet notställ med orkesterns initialer frampå. JL, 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 JL. Vi klappade händerna som galningar, handflatorna brillröda. Golvet gungade. Negrer, negrer, brorna folk. De var svartblåa negrer som man beundrade. Svetten lyste i deras pannor på långt håll. Där vi stod och hoppade såg estraden ut som bebodd av ett gäng stora granna skalbangar. I mitten av 30-talet börjar skivproduktionen av jazz att ta fart i Sverige. Skivmärket Sonora ger ut några inspelningar med en All-Star-orkester där bland andra trumpetaren Tore Erling medverkade. Året därpå, 1936, ger Sonora ut ytterligare framgångsrika skivsidor, då med Benny Carter som var på besök. Och det här ger basisten Tore Jederby idén att man borde försöka göra mer för att bevara svensk jazz på skiva. Precis som man gjorde i staterna med amerikansk jazz. Jag kan säga att utan att skryta så en tid där, jag tror det var omkring 41 någonting, så när det gäller jazzspelningar så tror jag nästan att jag var den som behärskade marknaden nästan i Sverige. Och det berodde ju på att de var hyggliga nog på det grammofonbolagen var att vi fick göra lite grejer. Och naturligtvis, en sak får inte glömma att det gjorde mycket svenskt och det berodde på att det inte gick att importera så mycket amerikansk jazz, utan det fick fylla upp så att säga. Och den idén blir upptakten till någonting alldeles unikt i ett europeiskt perspektiv. Lilla Sverige får en renodlad jazzproduktion.
Serien som skulle komma att bli en stor succé ges ut under namnet Sonoras Swing Swingers. Som ung musikant att få åka till Berlin då alldeles innan kriget var ju ett jätteäventyr. När vi kom upp från underground i Berlin, vi hade kommit från Satznitz då, från station upp i västern, då brann det en synagoga, så var det brandbilar som sprutade på kåkar i närheten för att inte de skulle antändas, men och ingen som sprutade på synagogan. Och det var alltså en något hårdhänta introduktion. Men sen innan vi började spela så kom det folk då från Reichsmusikhammer då, och stämplade förbjudna låtan. Ja, judiskt förlag, punkt, bort. Lite. Jag prövar att nysa här. Ta något vänster nu. Sitter den bra nu? Ja. Sitter den bra nu då? Låt den hänga lite så. Ja, där finns det. Här då. Swing it, maestern, swing it. Det är tidens melodi. Gör som vi, var glad och fria. Ni kan inte låta bli med all er energi. Och swing it, maestern, swing it. Det är tidens egen sång, allesammans på en gång. Alice Babs blev 40-talets stora ungdomsidol. Runt om i landet bildades Babsklubbar och swingmusiken blev ungdomens musik. I folkparker, restauranger och på klubbar spelades den nya musiken. Sverige hade drabbats av swingfeber. Swing it, swing it, maestern, swing. Och det sades ju så mycket dumheter, så man var ju illa tvungen att flyga upp. Exempelvis när dåvarande stimchefen kunde kalla den där lilla söta oskyldiga Alice Babs för slyna. Ja, det kunde vi ju inte tåla. Det som jag tyckte bäst om var väl när vi kom åt gränserna mot Norge till Värmländska skogarna. Om man hade engagemang i närheten så kom det alltid några soldater och frågade om jag inte skulle kunna tänka mig att komma och sjunga för dem. Och jag var väldigt tidigt fältartist. Det hade jag blivit redan i Stockholm. Jag tror inte jag var mer än 15 år när jag framträdde som fältartist. 113 Nilsson. Under krigsåren bildades det nya orkestrar både i städerna och i landsorten.
intresset för swingen gjorde att turnélivet ökade. Men vad som försiggick i Amerika, det kommer nog inte riktigt underfull med, för det började hända saker och ting där. Vi levde nog kvar i den värld som fanns på 30-talet. Och på det viset utvecklades också svensk jazz och stannade där. Men det fanns ju bra med jobb för musiker. Swedish swing, rin-tin-tin. Just like playing in hay, for in Stockholm, Malmö, Uppsala, or down Göteborg. Det kom ju inga skivor på, egentligen på, eller jag får säga, laglig väg, men det kom alltid någonting, och det var någon som hade med sig så här. Café Flamman hette det, som låg på Vattugatan, och det var ju en samlingspunkt då i första hand för tidningsfolket som gick dit då. Men så musikanterna fanns ju där också. Och det är klart att, och så hade de en väldigt trevlig tjej som hette Märta, minns jag, som hade så att säga hjärtat med oss. Alltså, så hon la på den musik som vi ville ha, och vi ville alltid lyssna på det som hade kommit direkt från Amerika. För den här killen, jag tror han heter Abrahamsson, ja, han som ägde stället i alla fall, han hade kontakter i Amerika. Så att han spelade skivor för oss där som hade nyligen kommit ut i staden. Ja, där på andra sidan gatan, nedervåningen i det här ovanligt fula parkeringshuset, där låg Café Flamman, som var ett jazzställe och ganska unik på sitt sätt under slutet av 30-talet, hela 40-talet och en stor del av 50-talet. Musiken var mycket Art Shaw och Benny Goodman och Doors. Billy Holiday med Teddy Wilson och så, småband. Delvis kom de in direkt med båtar, lejdbåtar, och folk som jobbade på dem tog med sig och sålde till ägaren här nere. Den här musiken bär uttryck som är mycket, mycket djupare än vad de svenska musikerna kanske riktigt hade förstått och kunde inte riktigt tillägna sig. Och det ligger naturligtvis en känsla av blues under hela den här Billie Holidays sång. Och den här djupa känslan, ja, den finns ju också i instrumentalmusiken så småningom mer och mer. Men jag tror här har svenska musiker haft det svårast att liksom översätta den här existentiella problematiken in i sitt eget musikspråk. Men där satt ju en hel del jazzmusiker, och jag gick väl i skolan då, som man smög dit emellanåt, och då såg man ju vissa killar som spelar med Tori Erling. Jag ska tala om för att den är så tung, så att jag kan inte förstå hur jag kan ha stått och så här. Två av 40-talets mest framgångsrika orkestrar var Lulle Elboys och Tori Erlings. Jag fick den stora äran att sköta om alla saxonerna där. Och varför, det vet jag egentligen aldrig, för jag har aldrig fått tillfälle att visa det på sätt. Ja, kom dit av sig själv, faktiskt.
Jag var med om olika små, va? Art Röstvall och Tor Jedeby. Sen innan jag hamnade hos Tor Erling orkestern. Det var också skola hos Tor. Det var ju en skola på ett annat sätt. Det var ju naturligtvis, som det var för talistiskt att säga, så det fanns ju jazzmusik med, men på ett mer, ska vi säga, sofistikerat sätt. Mm. Och Tor var väldigt noga med allting. Först tyckte jag att det där var väldigt tråkigt, men sen upptäckte jag att det var, jag hade alldeles totalt fel, för det var precis så man skulle jobba. Är det bra nu? Ja, nu är det bra. När man så att säga skulle försöka utveckla sig, så fanns ju ett moment som var väldigt hjälp, och det var ju naturligtvis att försöka följa upp allt som hände på radio. Voice of America var ju intressant för oss. Och jag vet att vi var ganska egentligen oförskämda mot Lulle Elborg, vår kapellmästare, för han var ju lite mer affärsman än han var musikant. Och då när vi första jazzhyran hade gått över på Vintervallet, så skulle det bli lite mer kommersiellt. Och då hade vi skaffat in radioapparat, vet, som vi hade under notställena, för då spelade just Voice of America det bandet i England som Glenn Miller hade. Och där fanns ju Peanuts Huck, och där fanns ju, ja, det fanns ett flertal av de profilerna. Så. Och det låg ju, det sändes precis när vi spelade dans. Va? Så att ibland undrade han vad fan vi gjorde, för att vi satt liksom så här och spelade och försökte snappa upp lite vissa grejer. Om man nu ska titta tillbaks vad man upptacknade var, det här är alltså den karaktären som vi försökte spela. Det finns naturligtvis flera band som spelade bass och sådana här saker, Wellington. Men det här var ett väldigt ungt och fräst band, det har han länder. Det bestod av unga killar alltihopa. Ungefär som vi försöker leta idag. Det var lite småfalskt ibland och sådär, men det hade man ju för sig att då är det jazz när det är lite halvfalskt, vet jag. Rebellerna som började imitera Stan Kenton och Glenn Miller och allting tillsammans.